Johan. Ja. Kom här. Du får 50 spänn om du badar. Får jag 50 spänn? Ja. Ska vi säga det? Ja. Har du det i handen? Ja. Få se det då. Skaka hand, sa jag. Ja, men då gör jag det. Vänta. Vad vill du byta om? Byta om. Ja, ska jag kolla bort eller? Men... Jag ska ju gå dit och... Ja, men då kollar jag bort här borta. Ja, men då kollar jag borta. Yeah.
The man who looks could kill you. Oh, oh, hey, come out way. Suka, suka, na, na. Come on, come on, it's ale, ale. With the suka, suka, mama. Hey, brother, there's another wicked world that's turning. The sun will rise, blind your eyes. Fires keep on burning. Turn away from you.